Inbjudna till helgens kongress var företrädare för flera andra liknande europeiska partier. Och på talarlistan stod bland annat Gustav Kasselstrand från partiet Alternativ för Sverige. Och de anklagelser som finns om neofascist inom det här partiet, vad säger du om det? Ja, det bryr jag mig inte det minsta om.